hade arrangerat någonting. Plockar du ut effekter ändå? Kan blomma häst eller någonting. Det är med utvecklingen på bakaxeln. Jag kan ligga på motorvägen, jag kan ligga i 100. Alltså på rimlig avfart. Så den är ju alltså kvick på det sättet. Sen är den inte snabb i den på närmast. Man vågar inte heller dra på för att trycka av händerna bak. Så säger Ulf hade gjort sådana där. Jag hade det på en av de andra kärnorna. Så du har liksom våra hål i själva tomarna. Eller i... Okej. Jag ska köra nätarna. Ja, jag har hållit ut som helst. 25 liter styck. Jävla låsgrön. Det är helikoptergrejer eller vad är det? Nej, det är typ gatti. Thank you, we're going!